välkommen till Diddy Golf! Hej, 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 jag! Hej, hej! Hej, hej! Med min buske. Åh, det är bara du och din buske där. Jag var, ja, allt om min buske lite faktiskt spretig. Är det. Ja, visst. Ska vi testa våran bana nu? Ja, det måste vi göra. Ja, det måste vi absolut göra. Du får sutta först. Vi skulle kunna kika över skyltarna så att det står rätt på. Här har vi ingen skylt. Det är gröna hålet. Ja. Sign. Då heter den... hål grön. Par 2 gissar jag på. Det är limegrön. Eller par 1, eller? Nej, man kommer inte fram direkt då. Gör man då? Då måste jag prova. Prova. Ska vi köra en... köra en 45 här då? Gör det inte. Jag tror vi testade som man skulle kunna hamna i... direkt i. No, jag är 3 block ifrån. Nej, okej. Okay. Då ska jag testa här då. Och smettebull! Ja, yeah, jag satte den på 2. Oj, det är kaktusen! Det går på 1. Ja, det går på 1 alltså. Ja, men då är det 1 då. Ja, då får vi ändra den sen. Men ja, då har vi klarat den. Och nästa hård är ju... titta, vilket fin. Åh, så fint det är här. Ja, det här är vackert här. Ja, nästa hård är ju... sathålet, eller vad sa vi? Det ska vi bygga sen, vi har en idé. Hål lila. Ja. Då var det ju tanken att vi skulle sutta igenom sådär, upp på plattformen här borta. Och sen... Träffan. Ja. Där. Nej! Jag klarar inte! Ja, det var ju det här också. Och... tut. Se om jag klarar. Körde du 45-man där, eller? Ah! Nej, vet du vad? Jag... när vi gjorde den där så tror jag att jag stod här. Ja! För det tänkte inte jag på att man måste stå där man landar. Men så här då, funkar det? Ja, jag kan ställa mig längre bak. Ja, jag ställer mig längst bak. Oh shit. Åh, jag klarar precis att landa här. Vad skönt. Nu ska jag till nästa. Det här... shit, vad tur. Ja, det var jättetur var det. Oh, det gick bra. Okej. Okay. Ja, det vart. Säger vi här. Skulle man kunde bara ta bort dem. Det är... Hello! Hello! Oj. Hero, är det... Hero! 4 par då. Ja, det går inte att få mindre. Nej, okej, 4. Och... det är för kort! Ja, det var jättekort. Vad dåligt det var. Fast du hamnar... nu står du med kroppen. Ser du att jag står och spassar? Nej! Nej, okej, okay, för jag... jag sitter fast. Ja. Så här har vi träkojan. Och här ska vi då sutta över hela skiten här. På ja, detta ja vis. Precis. Jag vet inte, vi hade någon tanke där på att landa upp i ett träd. Det gjorde du då? Det gjorde jag. Och så suttar vi ner här. Tror jag för kort. Ja. Ja, det var för kort. Och... då måste vi rensa gräset här också. Nu kommer jag! Oh, jäklar. Så nära. Nej, för enderpearlade på gräset, då fastnar man ju på det, va? Ja, nu står jag så här i luften som jag gjorde sist. Ja, precis! Och då bevis. Klarar jag den, för det räknas! Det räknas, filmbevis! Japp, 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 jag är i luften, jag är i luften. Det här är våran evidenta pumpamelon. Pumpamelon, ja, den fick en liten sån hatt också. Ett slag i huvudet. Jättefin. Ja, vi måste fixa det där med regnet, för det kommer ju bara hålla på oss den här tiden. Spelet ja, vi har redan stängt regna. Av det 2 gånger nu på 4 minuter. Ja. Hål orange, par 2. Mm. Den här var typ... du bra på, det kommer jag ihåg. Ja, man typ suttar upp här. Och sen kommer man upp på berg... jaha, det hamnar på... jaha. Och sen typ emellan... trädet... nej! Nej, för kort. Jag klarar det, jag klarar det. Nej, åh, för kort säger jag. Den laddade... jaha, där! Piss. Jävlar vad nära det var! Ja, fast snett. Ja, verkligen, men det var fint. Det var synd. Och det var ju här vi höll på sist. Men ja. Vi har ju byggt vidare från den här plattan här till Shrek här borta som vi ska kolla på snart. Ja, jag provar det här. Han bor ju i Swamp, så det är... inte på tummen! Åh. Jag tror jag skulle landa på tummen. Ja, jag trodde att jag skulle landa på tummen och såg ut som det. Jag ska göra det. Och... Nej, vad nära.
Ja, du var jättenära. Ja, det var jag fan. Nu ska vi se. Svårt att avgöra hur långt det är. Ja. Ja, det var... Ja, jag missade med två block. Hå! Jag fick fyra på den där, tror jag. Ja, precis. Oj, nu hamnade jag. Oj. Ah, ja. Det ja, men här vill man inte landa. Nej. Här nere. För och det är ju, det då är ju blir tanken. Det jättesvårt då. Ja, ja, för fasen. Man måste ju få straff när man är dålig. Så är det. Så vi flyger upp här då. Ska vi rätt ut dit? För vi skulle väl typ över berget här. Det var ju första höga berget. Eller... Ja, där är berget, ja. Ja. Åh, jag vet! Ja, jag vet! Jag vet vad jag vill göra här uppe. Du vill åka mellan de här? Jag vill ha Bamses farmor här. För höga berget! Ja. Det blir skitbra. Ska vi göra en teleporterknapp eller en pressure plate dit bort? Det kan vi faktiskt göra. Det är så... ju skitsmidigt. Ja, så slipper man hålla på där. Jag kollar ut koordinater där vi kan börja. Mm, mm, mm. Typ upp, om vi ska se. Ska du bygga hennes hus här alltså på, ska du ha det på den tjocka delen av berget eller på de här fula? Ja, jag tror det måste nästan vara på tjocka delen. Ah, ja, ah, då får det vara där då. Men det är kul om man flyger mellan dem här faktiskt. Ja, om det går nu. Så vi börjar. Men då kan man ju börja där nere någonstans. Ja, jag ställer mig på en liten buske här. Och sen suttar vi där, ska vi se. Putta fjutt. Var det bra? Ja, det var bra. Och sen kan vi ta bort det här trädet. Ja, ah, den där blir ju mitt i vägen. Ja. Ah. Rensilira, rensilira. Nej. Vad sagt, Erik Mercier? Spliff! Ja, spliff! Du ska ja. Här då! Så! Ja! Och så skepp! Oh yeah! Det blir bra. Och sen typ, vad händer ifall han suttar här emellan? Då blir det inte så bra. Nej! Det blir piss och skit där faktiskt. Ja, men man skulle kunna göra en kanske typ någon... jag vet inte, någon... Gud vad svårt det blir när det är snett. Vi kan ju ta bort den här mittengrejen. Jag tänkte om man gjorde någon sån här. Aha. Så ska man... Om vi säger att vi hoppar in där. Landa på... pressure plate här, så whoop, och så är man här uppe. Aha! Man får ju inte röra sig, så man hamnar man inte på pressure plate, då är det kört. Man kan väl köra pressure plate över hela golvet? Eller pressure plate. Tripwire hooks kan vi ha. Det kan vi ha faktiskt, ja! Med tripwires över hela golvet. Mm, som går ut till repeaters. Ja, så kör vi det till command block bara. Ja, då ska jag testa igen vart vi hamnar, så ska jag göra en liten pelare där. Vi börjar här till exempel då. Bygga in det här så att man inte hoppar igenom. Smutibull, kan jag hoppa här? Smutibull? Så där ska man slänga in sig då. Så helt enkelt om man hoppar in där. Ah! Och så pressure, eller sån här. Och så bara klick, klick, klick låter det då. Sen ja. Rör man borta. Ja, men det blir sketa bra. Jag börjar göra kord och guld här borta. Ska vi ha... Black concrete. På den här borde vi ha grey. Ja, ja. Bra förslag. Beacon. Men nu regnar det igen! Det bannade vädret igen. Gud vad läskigt det blev nu när det blev svart här inne. Ja, det är läskigt när det är mörkt. Ja, för just den här svarta också, den är ju så otrevlig för den syns ju inte. Då måste jag hålla någon i handen. Ja, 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 det är självklart. I hunden. I hund. Ta inga fler djur nu. Inga djur, nej. Nej, du nämnde inte fler djur. Okej. Okay. Så här. Nej. Jag fattar inte. Såna här djur som du gillar. Råttor? Jag tänkte möss. Jaha. Så tänkte jag. Ja, ja, ja okej. Okay, ja. Nej, jag har aldrig haft mus. Nej. Jag har haft råtta. Ja, precis. Oh, hej! Ja! Hej! Skriv i kommentaren om du är över 18. Nej, jag hamnade på den sidan som finns! Vänta, åkte du igenom? Ja. Jag bygger på ett lager till. För jag är rätt säker på att du faktiskt åkte rakt igenom blocket. Det gjorde jag också. Nu är det ett lager
på det där lagret. Ett lager på det lagret. Kaka på kaka. Där, ja, nu, ja, precis, nu är det rätt. Okej, okay, så ja. Då borde vi egentligen ha en pil som går in till det här. Mm. Så vi gör så här. Då vet man att man ska in där. Och shit, jag tror hur många 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jag känner att jag också vill göra en pil. Ja. Så det blir extremt tydligt. Så där. Oj, jättebra pil. Gjorde vi exakt det grann nu? Ja, det gjorde vi. Ja, nästan. Jag hade ju körde 2 där, ja. Det var med sån zoom, ja. Snabb pil det där. Zoom var det. Zoom. Nu ser man ju exakt vart man ska. Ja. Ja. Det där borde nästan heta svart hål. Visst. Det är, ja, det är ju ett svart hål. Vi ska svarta hålet där, ja, det är bra. Ja. Ja, det, ja. Och sen, nu ska vi ju koppla redstone. Vi får ta det på... För det är ju vi bra på. Här, om liksom bygga in det i berget, typ. Ja, på ja, här någonstans. Så vi tar... sidan. Vad heter det? Eller där? På baksidan kan vi ta också. Ja, det kan vi göra. Vi kan ju ta här. Pinneplanka sten ska vi ha. Vi ska ha tripwire hook. Vi ska ha stringeluni. Stringeluni. Det blir 2 block man får landa på här då. Så. Ja. Det är någonting... Så landar man här och ska vi ha hooks där och där då. Oj, nu kom jag inte ut. Så där. Oj, nu kan jag inte hooka på dem där. Nej, det är det, vi måste dra ut ett steg. Ja, precis. Det vart för litet. Så där då. Oh, gud vad det är svårt att titta. Det är så svårt att titta på den här blocket. Men då kan vi koppla den typ under, eller? För den skickar väl en redstone-signal? Du borde kunna sätta den här. Ja. Command block. Vart då, så är det typ? Här. Där borde gå. Ja, precis. Och då om vi skriver... säg hej. Oj, nej! Ah! Så. Säg hej. Så. Command block is not enabled on the server. Det ska vi bli 2 om! Ja, det är nu jäklar! Det ska vi bli 2 om, ser du! Settings! World options! Det var command så typ blocks så. On! Haha! Haha! Nu ska vi få! Operator! Ja. Haha! Så. Jag var kickad! Blev du kickad på operator? Ja, då skulle den starta om skiten kanske. Mm. Precis. Men nu är det igång, nu ska vi se. Okej, så säg hej. Så, command set säg hej. Och då står det hej här. Ja. Perfekt, ja, då funkar den. Perfekt. Så då ska vi bara klura ut vart vi ska TPS. Mm, exakt. Fan vad bra vi är på redstone alltså. Jag är imponerad. Ja, det är ju inte en redstone plupp där. Ska vi bara köra här och sen... Hur bra är det där berget jämfört med det här berget? Ja, det där är ju mycket bättre för att ha högerberget hus på. Ja, om man kommer hit. Ja. Så kan man ha huset här. Aha. Så man bara står där så bara, åh jäklar vad lovar det där i fjärran. Ja, det är ju farmor Bamses hus. Farmor Bamses. Vad heter? Hon heter ingenting. Hon heter farmor på Högerberget. Ja, hon heter bara farmor. Ja. Farmor på Högerberget. Nej, men du. Vad är det här? Det går typ till att ta så här weather clear 10 miljarder och sen... Aha! Tar det ska gå och skriva en siffra efteråt. Ja, det är jättebra. Så. Ja, du hittar. Ja, det var bara att köra. Då okay. Ska vi se vad... Då TPS man... Var? Ska vi TPS till det här berget här borta? Ja, det tycker jag. Och sen bygger vi huset... Man kanske kan, ja men då kanske man kan hoppa förbi huset eller något. Ja. Kanske. Det men skulle kunna, ja, ifall det finns något mål på huset som man ska flyga igenom eller någon plattform eller något. Ja, vi skulle kunna sätta en beacon i huset. Det skulle vi kunna göra. Faktiskt. Kan vi göra? Testar vi här då. TP. At
P till den Bamses. Koordinaten. Och det är, och då är det just den som är närmast. Det blir den som är närmast, ja. Ja, så att det inte blir alla, tänker jag. Ja, det är ju ett A. Så nu testar vi, slänga med ja, det här. Ja, A som är alla. Nej. Ja, jag var tvungen att röra mig lite, då TP hela sig. Ja, den reggar inte när du... Nej, inte när jag hoppar ner på den där. Nej. Men är det för att den... den är, det är för att det blir redstone signal när grejen åker upp igen, eller? Nej, det kan ju inte vara. Nej, nej, det ska det inte vara. Vi, ja, men vi är bra på redstone. Ja, det är vi. Nu hoppar jag ner igen. Ja, men nu TP hela sig. Nu är det bra. Ja, det funkar andra gången. Fast det, ja, men precis. Här står jag då. Ja, men det här blir jättebra. Så. Ja, nice. Så bygger vi ut lite här. Kan man... Nej, man kan inte färga isbjörnarna, va? Nej, det kan man inte. Jag vill ha en brun isbjörn. En brun björn, ja. Vi kan färga ett får brunt. Det kommer finnas bruna pandor. Jaså? Jag tror det. Bruna pandor? Ja, brown pants. Hashtag mind blown. Men ska vi ha målet i huset då på något sätt? Hur gör vi det då i så fall? Vi kan sätta en beacon i taket med ett hål bara. Ja. Och då ska man kan försöka... Når man över det här? Om sett mig kommer... slash TP dit. Så, nu är jag TP till den positionen här då. Hur långt ja. Kommer jag här? Då måste jag ju... Jag kommer inte ens över på din sida. Man kanske får gå runt lite så här. Ja, för det finns ju... snöyta här. Ja, vi får nog göra så med. Att spelaren får göra så här att man TP eller man suttar så. Ja. Och sen upp här. Jag vet inte hur jag tänkte här riktigt. Nej, jag vet inte riktigt. Det var jättebra men... idé med farmor på höga berget, men vi behöver ju inte ha målet vid huset, men det går ju. Det är ju ett alternativ. Ja, jag tyckte det var kul. Kanske du har gjort en port här, liksom. Ja, precis. Det är ju snart färdigt. Ja, det är ser ju typ ju. En nederportal där. Måste stega upp lite mer, för hon har hur, tydligen en klocka här. När man TPS hit, då kommer man ju se strecket. Ja. Vi skulle ja, kunna ha, alltså vi kan ju ha hålet bara bredvid huset så att man kan kasta upp pärlan på väggen på huset och sen stå ner i hålet. Ja, absolut. Har du tagit fram en bild på hennes hus där? Japp. Det är bra. Det ska ju vara autentiskt. Ja, det ska det verkligen vara. Ja, men så får vi nog göra då. Jag hade ingen aning om att det var vitt och grönt faktiskt. Då hål farmor. Otäckt det blev. Tack farmor. Hål farmor. Jag har en farmor och hon är jättehål. Par 6 typ. Det blir sjukt många grejer. Ja, det kommer bli ett par stycken. Men det blir ju lika villkor för alla, så det gör ju inget. 2 och 3. Det kanske bara blir 4 då. Tror du? 3. Och sen sutta upp där. Hamna ner i hålet. Ja, 4 blir det. Ja, men då så. Let's go! Så en liten skorsten. Där. Titta. Ja, det ska bli så jäkla intressant att se huset sen alltså. Vi måste ju försöka få till. Hårfar. Fyra. Här, det är här idéerna flödar. Ja. Åh, roligt. Men nu skulle jag vilja ha. Kan man göra så här? Här tror jag är bra. Jag vill, det är dörrhandtaget. Jag vill sätta ett commandblock på den där. Säg farmor är inte hemma. Hon är ute och köper vuxendricka. Oj! Jävla farmor. Ja.
Oj, det är någon som har dödat djur här. Här får du ditt döda djur. Oj, oh, ja. Det var Bamse. Och sen... Okej, okay. Ja, det är farmor där, ja. Japp. Ja, men då får vi ha en name tag också. Ja, jag tänkte det. Jag var på G. Jag var på G. Vad snabbt det var. Farmor. Ja, du kanske har någon bättre tagg i och för sig. Nej, det hade jag inte. Nej. Ja, hon kommer inte långt i alla fall. Nej, hon är ju... Oj! Vänta. Vi gör så här. Ja, det är vuxen drickorna där, ja. Japp. Jag tänkte det. Så där, nu ser man ju. Ja. Så där, ja. Då ska vi se vart vi ska hamna med hålet då. Som vi sticker tillbaka. Och så ska vi sätta ut en beacon där. Ja, just det, precis. Det blir väldigt speciellt hål. Det blir det längsta hålet faktiskt. Ja, det blir det. Ja, precis. Och smutemull! Väldans grönt här. Och smutemull! Två. Snyggt. Och tre. Och ja. Fyra. Oj, ja. Här hamnar jag. Men man borde kunna hamna här uppe. Så vi kan ta det här kanske. Ja, för jag tycker man bör hamna så pass nära så att man ser att fåret heter farmor. Ja, precis. Det gör man om man hamnar här då. Det blir skitbra. Ja. Vi kör här, det blir bra. Ja, det blir skitbra. Vad hade vi för... Hade vi färg här? Hål farmor! Vad har farmor för färg då? Farmor är ju... Hon är brun. Fast förra hålet var ju brunt. Ja, men det... Farmor har ingen färg. Nej. Nu ska vi se. Hur gör man det här? Du kan det här bäst. Så, men då ska jag ett steg till ner. Ja. Snyggt. Jättebra. Tack ska du... Jag gjorde rätt nu. Ja, det gjorde jag. Här. Så. Här är det ju... Vad är det här? Det här är Extreme Hill. Celler. Wooded Mountains. Jaha. Det var laber här nämligen. Laber? Lama in my living room. Jag tänkte om man kunde ha någon lama, kanske. Vi hade ju grå. Från början hade vi ju hård grå. Så jag gjorde en grå beacon här. Ja. Grey stained glass. Passar bra med de här gråa fönstren. Med ett rött vin. Ja, precis. 1823. Fyra kärlor. Chardonnay. Gary, jag ska skriva Gray. Och så blir det Gary. Nej, så här ska vi inte göra. Nej, jag håller på. Nej, men du skriver Gary igen. Gray. Jag kan inte skriva Gary. Så. Nice. Det där blev bra. All right, oj. Farmor på höga berget här. Ta var lite bilder. Ja. Ja, men det är skitbra. Ja, det är fantastiskt. Ja, det tycker jag. Ja, jag är... Så jävla dumt. Ser det ut så här verkligen? Ja. Men då så då. Det gör det faktiskt. Ja, men då. Och så är det en klocka över dörren där. Ja. Det hade hon faktiskt. Ja, det är konstigt. Ja, det kan man tycka. Ja. Hon hade en... Jag var tvungen att titta vilket håll som molnen blåste åt. Ja, medan Softy står på med det där så får jag tacka för oss. Det var kul att ni kom och kolla när vi bygger på golfbanan. Jag hoppas ni tyckte om serien. Vi kommer fortsätta och fortsätta göra hål. Jag vet inte vilket det här är. Är det femte hålet nu? Jag vet faktiskt inte. Någonstans det där är det i alla fall. Ja, jag är osäker. Ja, det är precis någonstans där. En riktig golfbana gör 18 hål, men jag vet inte. Vi kanske orkar göra 18. Det får vi se. Ja, kanske gör 9. Kolla. Men det blir bra. Ja. Ha det bra allihopa. Vi ses imorgon. Hej då. Hej då.